Och då ska vi gå vidare till ärende 1. Och då är det ju precis som Anders redogjorde. Förslag till beslut i ansvarsprövningen framgår ju av revisionsberättelsen på sidan 4 och 5. Och sen ska jag också förtydliga att det närvarande som var ledamöter av eller ersättare i regionstyrelsen eller övriga nämnder 2017 deltar inte i beslut om ansvarsfrihet i de delar det gäller dem själva. Det är viktigt att alla har klart för sig att så är det. Och på ärende 2 så är det ju årsredovisningen för 2017, Region Östergötland. Och förslag till beslut är att regionfullmäktige beslutar att godkänna årsredovisningen för Region Östergötland 2017. Och med det så ska vi inleda ordföranderundan och efter den avslutad så kommer ordet att vara fritt. Och först ut är regionstyrelsens ordförande Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod Mats. Och då vill jag be er också att ni yrkar på ärende 1 och 2 om ni menar båda ärendena. Tack. Varsågod Mats. Tack för det, ordförande, presidie och fullmäktige ledamöter. Jag kan för min del konstatera att Koalition för Östergötland lägger fram en årsredovisning för verksamhetsåret 2017 som bygger på den antagna strategiska planen. Koalitionen som består av Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Liberalerna och Centerpartiet har haft ett särskilt fokus på insatser som leder till stärkt konkurrenskraft, klimatneutralitet och ökad jämlikhet. Östergötland ligger i framkant inom många områden. Under året har vår hälso- och sjukvård och arbetet inom regional utveckling uppmärksammats långt utanför Östergötlands gränser för det kvalitativa arbetet. Fokus på jobb i Östergötland har varit ett prioriterat insatsområde. Jag kommer att beröra det längre fram i anförandet. Det regionala ledarskapet förutsätter samverkan med andra samhällsaktörer och lägger en viktig grund för Östergötlands utvecklingsförutsättningar. En sånt, så att säga, myndighet och verksamhet är det som bedrivs vid Linköpings universitet. Jag tror att universitetets roll och betydelse för en bra regional utveckling kan inte nog understrykas. Och då är det så att vi har haft ett gott utvecklande samarbete med Linköpings universitet under den här mandatperioden och det går långt tillbaka i tid. Och vi har under det här året 2017 förnyat samarbetsavtalet med universitetet. Det är inte längre så att vi enbart samarbetar med universitetet kring hälso- och sjukvårdsfrågorna, utan nu har vi också tagit med, så att säga, hela det här viktiga området som handlar om regional utveckling. Hur kan, så att säga, den kompetens som universitetet har på rader utav områden ställa oss till förfogande och bidra till en klok regional utveckling? Vi har också samarbetat och har ett samverkansavtal med länsstyrelsen. Det är rätt självklart därför att vi har ett delat ansvar och vi har egentligen under den här mandatperioden gjort en väl fungerande sortering av vilka frågor har, så att säga, länsstyrelsen under sitt ansvar. En sån fråga som vi kommer tillbaka till i samband med interpellationsdebatterna handlar om hur vi arbetar tillsammans med de viktiga frågorna kring civilt försvar. Och vi har också tillsammans med länsstyrelsen arbetat med att utveckla en regional livsmedelsstrategi som är naturligtvis ett långsiktigt viktigt arbete.
Ett starkt och robust näringsliv är en viktig förutsättning för en stark välfärd i Östergötland. Därför är regionens arbete med att skapa långsiktiga förutsättningar för en positiv näringslivsutveckling centralt för att säkra också kvaliteten inom välfärden. Glädjande nog så anger de östgötska företagen att man har en stark tilltro till den egna utvecklingen. Och det där är oerhört centralt för den långsiktiga utvecklingen av vårt län. Och jag noterar med tillfredsställelse att den öppna arbetslösheten har minskat i Östergötland. Vi har under året också startat ett viktigt centralt strategiskt arbete med att dra igång arbetet kring den regionala utvecklingsstrategin. Det kommer fullmäktige, den nyvalda fullmäktige inför nästa mandatperiod, att fatta ett beslut om så småningom. Men det är många aktörer som är inblandade i det här viktiga arbetet. Det kommer att betyda mycket. Låt mig markera, för att det kommer att komma tillbaka i samtalet och diskussionen kring det hela, att när vi tecknar en bild kring Östergötland så är det ju faktiskt så att de medicinska resultat som vi uppnår i Östergötland håller mycket, mycket väl i jämförelse med andra regioner och andra landsting i vårt land. Och eftersom Sverige kommer väldigt väl ut i internationell jämförelse så att säga håller också de resultat som åstadkommer i Östergötland, det håller väl så att säga även i en internationell jämförelse. Och jag vill med anledning också av det viktiga påpekandet att vi inte är nöjda med den utvecklingen som har varit när det gäller tillgängligheten, ändå notera att i jämförelse med andra regioner, andra landsting, så håller så att säga vår tillgänglighet i Östergötland. Vi ligger lite sammanfattningsvis någonstans på plats 5-6 när det gäller tillgänglighet i jämförelse med andra regioner. Vilket vi ändå noterar. Men jag vill påpeka över att det är alltså så att tillgängligheten har minskat under 2017. SKL har i sin framtidsanalys pekat på att vårdens kommande behov och de demografiska utvecklingen kommer att innebära att gapet mellan behov och regionernas intäktssida kommer att öka. Och det betyder att om vi ska vidmakthålla en stark position i jämförelse med andra regioner och andra landsting i Sverige, så behöver vi så att säga förhålla oss både på de båda sidorna. Vi behöver se över så att säga intäktssidan långsiktigt. Och det beror naturligtvis också på att det finns en viktig statlig fråga i det sammanhanget. Nämligen, ska staten slå in på en väg med kraftiga skattesänkningar, eller kan man se till att man har en politik på statlig nivå som innebär att man kan fortsätta att också med hjälp av regionerna finansiera en klok och bra och robust välfärd. Men vi behöver också, parallellt med att vi tittar på intäktssidan, så behöver vi naturligtvis hela tiden jobba med en metodutveckling. Hur arbetar vi med de resurser som vi har till vårt förfogande? Kan vi göra det här lite effektivare? Kan vi hitta nya metoder som är så att säga effektiva i arbetet? Och därför är, och det har vi debatterat tidigare i det här sammanhanget, så är vårt strategiska arbete kring hållbar verksamhet oerhört centralt. Vill också då självklart kommentera det ekonomiska resultatet i den årsredovisning som vi nu lägger fram.
Man kan konstatera att vi fick ett positivt ekonomiskt resultat på 142 miljoner kronor. Det var 14 miljoner kronor bättre än det som var budgeterat. Budgeten hade ett resultat på 128 miljoner kronor. Och detta orkade vi med trots så att säga de kraftiga underskott som vi ändå har i vårdverksamheten. Vilket gör så att säga att vi behöver så att säga självklart arbeta med den ekonomiska obalans. Men jag vill också, eftersom det är så sammantaget de här resultaten under 2017, jag konstaterar att vi kunde göra viktiga satsningar på vårdresultat, alltså på vården och på vår verksamhet. HSN:s ekonomi förstärktes med 181 miljoner kronor under så att säga 2017. Där kunde man då rikta så att säga 16 miljoner till utvecklingen av bröstcancerprocessen. Man fick en förstärkning på 40 miljoner när det gäller cancerläkemedel. Jag kan notera att det här är så att säga en faktadel som den samlade oppositionen egentligen pratar väldigt lite om. Men sanningen är ju att vi under 2017 har gjort mycket kraftfulla satsningar på vår verksamhet, vår viktiga verksamhet. Även RS fick del av så att säga, den här möjligheten. 31 miljoner riktades till digitaliseringsfrågorna och omställningen, vilket naturligtvis är ur verksamhetsutveckling oerhört centralt. Det fanns också i den sammanställning som redovisas i handlingarna ett antal engångsmedel där vi hittar så att säga utbildningssatsningar bland annat för barnmorskor. Och allt det här har vi så att säga också orkat med kring 2017. Jag vill också hinna med att peka på de bilagor som finns med i dokumentet. Det är ju ett omfattande dokument, men vi har också en omfattande verksamhet. Det är insatsområdena. Här kan man ta del av vad de olika nämnderna, styrelserna har så att säga prioriterat för områden. Och i mitt fall så redovisar jag bara översiktligt vad regionstyrelsen har noterat för insatsområden under 2017. Det första handlar om digital agenda som handlar väldigt mycket om det omställningsarbete. Internationell samverkan är så att säga ett annat område. Rätt använd kompetens tror jag alla snabbt håller med om att ska vi möta de utmaningar vi står inför i framtiden så är det här så att säga ett oerhört viktigt område. Här hittar vi så att säga ett arbete som kring uppgiftsväxling mellan olika yrkesgrupper, vårdnära administration, vårdnära service som naturligtvis kan ge våra medarbetare mera tid att ha patientkontakt och patientmöte. Vi har också följt vårdens effektivitet och produktivitet noga. Där hittar man arbetet kring vårdplatsplanering, operationsplanering som både är så att säga ett sätt att arbeta och möta det som revisionen tog upp som kommentar, nämligen alltså patientsäkerhetsfrågorna. Hur får vi så att säga en tillgänglighet inom vården som är bättre? Vårdplatsplaneringen är ändå oerhört centralt. Och där kan man konstatera att från den styrande koalitionen så har vi lagt fram ett
digert åtgärdsprogram när det gller att förbättra vårdplatssituationen. Det blir, om man summerar det hela, 18 olika åtgärder som vi antingen har fattat beslut om eller kommer att fatta beslut om. Så att även det är ett område vi tar på stort, stort allvar. Det finns också en redovisning kring det arbete som regionen ändå har startat om kring, så att säga, jämställdhetsarbetet. Det är påbörjat och det återstår väldigt mycket arbete, men vi har, så att säga, dragit igång ett viktigt långsiktigt arbete och det finns i den handlingen. Jag tror att jag kan stanna där. Jag yrkar naturligtvis bifall både till förslaget på ärende 1 och bifall till den årsredovisning jag har kommenterat. Tack så mycket. Och då är det två repliker begärda. Och först ut är Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod, Emil. Tack för det, ordförande. Jag förstår, när man lyssnar på Mats Johansson så är det intressant, för jag tittade också på vad Mats Johansson sa i fullmäktige för 4 år sedan när vi hade samma situation som nu, när vi stod inför en valrörelse den 23 april 2014 var det. Så det är nästan på dagen 4 år sedan. Och ett av huvudbudskapen från dig då, Mats, var ju att du kritiserade den styrande, dåvarande styrande partierna. Och då sa du så här i en kommentar till det: en annan kritik vi socialdemokrater riktar mot de styrande borgerliga partierna är att trots historiskt stora ekonomiska tillskott till vårdverksamheten och ett omfattande analysarbete så uppvisar de sjukvårdande enheterna ett ekonomiskt underskott på 71 miljoner kronor. Detta är anmärkningsvärt och ett tecken på för svag politisk styrning och ledning, att den politiska uppställda målsättningen om en vårdekonomi i balans inte kunde nås, och så vidare. Mm. När vi tittar då på facit på de 4 åren som har gått sedan du sa det här, så kan vi se att 2014 så var underskottet i den sjukvårdande verksamheten 253 miljoner. Året efter 277, sen 208. Vilket var ert bästa år, så att säga. Och sen i 2017 372 miljoner, det vill säga över 1,1 miljarder i underskott. Hur mycket tecken på en svag ledning och styrning är det här? Är min första fråga. Och den andra biten är ju att du redovisar att ni har gjort ekonomiska tillskott till de sjukvårdande verksamheterna. Men du redovisar inte hur mycket av det som är, så att säga, riktade statsbidrag som ni fördelar. Och du säger att ni orkar med att fördela ut pengar, och det förstår jag, att det är jobbigt att fördela de statliga pengar som Vänsterpartiet har varit med och förhandlat fram, som faktiskt har gjort att sjukvården inom flera områden har fått mer pengar. Men frågan är ju då, hur ser du själv på att ni har 1,1 miljard i underskott med tanke på den kritik som du riktade mot den föregående majoriteten och hur de hanterade ekonomin, när ni har liksom bara i år då, jämfört med det som du kritiserade då, har ett resultatförsämring på 525% sämre. Och då ett genmäle begärt utav Mats Johansson. Varsågod. Alltså, jag tycker att det är bra att konstatera att Emil ändå hänger med på att den intäkts eller den ekonomiska förstärkning som vi har kunnat göra under 2017 till viktig vårdverksamhet är av betydelse. Det är också centralt över att vi har kunnat orka med det. Sen kommer vi ju att debattera under interpellationsdebatten en hel del av det åtgärdsprogram som vi har fattat beslut om under 2018, som egentligen då inte har bärighet under 2017. Så vi kommer komma tillbaka till det. Vi har ju liksom tagit ett ansvar över att den situationen som du efterfrågade, men det är klart att det är ur styrningssynpunkt. Jag har sagt det tidigare i den här typen av debatt, att det
Det allvarliga är ju inte vad som man producerar för bra verksamhet för de här pengarna. Men man drar över fattade budgetbeslut, så att ur styrningssynpunkt så är det ju så att det tar reformutrymme ifrån andra centrala områden. Det är ju ingen ifrågasätter ju liksom att vården har för patienterna gjort bra saker med det här ekonomiska underskottet som finns. Men det är klart att vi behöver se till så att den trenden vänder. Och då ett avslutande genmäle av Emil Broberg. Alltså, jag förstod faktiskt inte riktigt svaret. Om någon annan gjorde det så kanske ni kan förklara för mig sen. För det är sant. Ja, men det är klart att ni fattar ett beslut i år. Men som du säger, jag förstår inte varför du tar upp det och säger att det var i år. Nu diskuterade vi förra året. Och det är det jag försökte göra när jag ställde frågan. Men vi kan ju också se åren innan. 253, 277, 208 och sen 372. Och det är först i mars i år som ni fattar ett beslut om ekonomiska åtgärder trots att gigantiska underskott i verksamheten år efter år efter år. 1,1 miljarder när du har styrt, Mats, i underskotten och sjukvården och verksamheten. Och det dröjer 4 år innan ni fattar beslut. Och sen så delar jag såklart inte de beslut ni har fattat. Är inte det här ett tecken på svag styrning och ledning från majoriteten? Så på samma sätt som du beskrev att den borgerliga majoriteten som var före er borgerliga majoritet, så att säga, hade då 71 miljoner i underskott som var en stor kris enligt dig. Och då ett avslutande genmäle om Mats Johansson. Varsågod. Vi tar ett väldigt stort ansvar för den uppkomna situationen. Så att jag menar, jag delar inte din beskrivning, men du äger naturligtvis vilka ord du vill teckna liksom ledarskapet över. Jag konstaterar liksom att Vänsterpartiet med dig som företrädare egentligen bara presentera lösningen över att det är på intäktssidan som förändringarna ska ske och man ska göra satsningar på det. Jag har pekat i mitt anförande på att vi behöver göra aktiviteter på båda sidorna, både metodutveckling. Vi behöver så att säga hantera de här underskotten med så att säga ett effektivt arbete som syftar till att vi får en väl fungerande verksamhet. Låt mig också bara avslutningsvis konstatera att i årsredovisningen så finns det en sammanställning över där våra resultatenheter visar på varför har man bedrivit verksamheten med de kraftiga underskott. Om man studerar den sammanställningen så växer det fram en bild över att förklaringsmodellen utifrån de olika resultatenheterna ser väldigt olika ut. Och därför finns det inte något enkelt svar över varför går olika enheter med så kraftiga underskott. Och med det var det slut på det replikskiftet och vi går till nästa. Och då är det replik begärt av Marie Morell, Moderaterna. Varsågod, Marie. Tack så mycket. Det är nya mikrofoner här, tror jag. Ja, fullmäktigeledamöter. Det kan ju kännas lite märkligt, men jag tror att Emil som mina repliker kanske låter lite liknande trots att vi tillhör två ganska olika partier. Men det handlar ju som sagt om det som du själv lyfter upp i din föredragning här. Och kring att man har gjort satsningar. Och det är självklart väldigt bra. Och jag vill också understryka över att det sker väldigt mycket bra ute i vår verksamhet. Och som min partiledare brukar säga, att man måste klara av att ha två tankar i huvudet samtidigt. Och det är väl där någonstans som vi känner att ja, vi måste både kunna säga att det är bra och att det faktiskt inte är bra. Det här med att tillföra medel till hälso- och sjukvårdsnämnden, det är ju någonting som vi har en tradition av. Vi har ju till och med en hel procedur och en process för detta med resursfördelningsmodeller och allting. Och det har ju traditionellt sett tillförts ungefär 100 miljoner i den typen av resursfördelning genom årens lopp sedan lång tid tillbaka. Och utöver det har man också kunnat gjort satsningar i form av kanske riktade statsbidrag eller andra resurser som har kommit utöver så att säga budgeten. Och det är ju självklart väldigt bra att man kan göra det, men det är ingenting nytt och det har varit så under väldigt lång tid.
Det som ju som sagt skiljer ut sig nu är ju att resultaten är på rekordstora nivåer. Vi fick ett underskott i de sjukvårdande verksamheterna på över 370 miljoner för 2017. Och när jag tittar på mars för 2018 så är man redan uppe i ett underskott på ungefär minus 150 miljoner redan i mars månad. Så det ser inte ut som det finns någon ljusglimt eller vändning på den sidan. Men jag undrar ju återigen, och jag instämmer helt i Emils analys, att någonstans har det brustit i ledarskapet och styrningen av verksamheten. Ni hade ju en devis under de tidigare mandatperioden, trötta och visionslösa, det fick vi höra. Men jag vet inte, jag tror att det har nog slagits med ganska stora hästlängder. Och det som sker nu ute i vår verksamhet inom hälso- och sjukvården är en uppgivenhet. Och där man känner att man inte riktigt ser att det finns någon som sagt var ljusning där ute. Och det tycker jag på många sätt är mycket värre än de kriser vi har gått igenom tidigare. För där har människor varit arga, irriterade, men ändå visat på en kämpaglöd och en ilska. Och den ilskan kan man förvandla till någonting positivt. Människor som upplever hopplöshet och uppgivenhet, det är väldigt svårt att tända dem igen. Så min fråga är ju egentligen, vad tänker ni göra? Och framförallt Socialdemokraterna, vad har ni för plan för att faktiskt återuppfå den här glöden och kraften hos våra medarbetare att fortsätta kämpa och återställa vår verksamhet så att den kan fortsatt vara den allra bästa? Och då ett genmäle till Mats Johansson. Varsågod. Jag delar inte Marie Morells bild över den här uppgivenheten som hon tecknar bland verksamheten. Min bild är att det görs ett fantastiskt arbete i vårdverksamheten och egentligen den verksamhet vi har ett ansvar för. Dygnet runt egentligen så görs det de här fantastiska insatserna. Vi får teckna vilka bilder vi vill. Jag har pekat på i mitt anförande om att det medicinska resultatet som Region Östergötland visar upp håller väldigt väl i jämförelse med andra landsting och andra regioner. Det är ändå ett kvitto på att mycket fungerar väldigt, väldigt bra i Östergötland. Sen är det helt korrekt att vi har utmaningar. Jag har kommenterat det i replikskiftet mot Emil. Där vi naturligtvis behöver komma till rätta med det hela. Jag kan konstatera att när det gäller det åtgärdsprogram som är antaget, som har syfte över att egentligen både med relativt snabba åtgärder men också långsiktigt möta den situationen, så har vi så att säga en samsyn med er som parti ifrån koalitionens sida. Ni ställde upp på det åtgärdsprogrammet, vilket jag tycker är väldigt bra. Därför att återigen, jag tror att lösningen långsiktigt, det är att nu vara tydlig över att de långsiktiga strategierna som bland annat är utpekade i hållbar verksamhet ligger fast. Den tydligheten måste vi så att säga signalera ut till verksamheten. Och då genmäler begärt utan Marie Morell. Varsågod. Men jag har på intet sätt sagt att våra medarbetare gör dåligt arbete. Snarare tvärtom. Vi har extremt lojala medarbetare som sträcker sig ut över det vanliga, utöver det som man kan begära av dem. De jobbar extra pass. De stannar kvar flera timmar efter deras ordinarie arbetstid är slut. De gör det här lilla extra. De springer de där extra metrarna eller kilometrarna nästan i våra korridorer för att hjälpa sina patienter. Och de roddar och vänder och vrider och ut och in på sig själva för att man faktiskt ska kunna ge den här mycket goda vården till våra patienter. Men de känner en frustration. Frustration över att systemet inte fungerar. Att det är någonting som håller på att gå sönder, som det så fint hette i förra valrörelsen. Och nu har det spruckit på riktigt. Det håller inte ihop. Och jag blir väldigt orolig över att du, självklart åtgärdsprogram och så vidare. Men vad har ni för idé, vad har ni för vision, vad har vi för tanke för att faktiskt ingjuta mod och hopp och framtidstro hos alla de som vill våra medborgare väl och vill ge dem en god vård även i framtiden?
Och då ett avslutande genmäle till Mats Johansson. Varsågod. Marie känner ju väl till, på tal om att jobba långsiktigt och få med så att säga verksamheten. Det har gjorts ett gediget arbete under 2017 med att ta fram en målbild för hälso- och sjukvården i region Östergötland. En vård i världsklass är en av huvudrubrikerna. Ja, men det är klart att det finns att säga ett långsiktigt arbete som är oerhört centralt att möta upp över att peka ut liksom, vad är det för mål vi har. Och med det så var det slut på replikskiftet, helt riktigt. Och vi ska återgå till ordföranderundan. Men innan vi gör det så ajournerar vi oss till 10:45 för kaffe.